Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny adventskalenderöppning. Vi börjar närma oss slutet, men det är fortfarande lite kvar. Idag ska vi öppna inget mindre än märket Nux adventskalender. Jag är ganska säker att den här tyvärr är slutsåld. Jag köpte den här på Lookfantastic på ett förköp och nu har den äntligen kommit. Så det är den här som jag tänkte att vi skulle öppna idag. Om den mot förmodan finns i lager någonstans så lämnar jag en reklamlänk här nedanför. Men nu kör vi igång med adventskalender. Så, vi hoppar direkt in i den här. No time to fuss around. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det gör mig jätteglad. I lucka nummer ett så är det deras multipurpose dry oil. Och det här är den med rosdoft. Luktar så gott. Det här är ju en av marknadens bästa dry oils tycker jag. Jag har använt den med skimmer, den originalet, den här. Massor, och originalet är och det här är precis som originalet, det är bara lite annan doft. Och skitbra, man kan använda den i håret som sagt, på kroppen, you name it, I love it. Kul, hoppas att det kommer riktigt mycket olika varianter utav den, för jag älskar den. I lucka nummer två så har vi deras, nu ska vi se, face cleansing och makeup removing gel. Passar perfekt till torr och känslig hud. Spännande. Jag har testat ganska lite ifrån märket ändå. Jag älskar läppbalsamet, jag har faktiskt den här framför mig. Det här är dock med den som är med honung i sig. Men det här läppbalsamet är galet bra. Älskar dry oilen, jag har testat lite små saker till men inte jättemycket. Så det här blir ju spännande, det är som face cleansing och makeup removing gel. Lucka nummer tre. Den ligger ju ner såklart för att det är så svårt att visa när jag måste lägga den ner för att kunna öppna luckorna. Sedan så är det en mask exfoliating, så det är alltså en exfoliating och unifying mask. Jag tror inte att jag har testat några masker ifrån Nux. Det är en ganska tjock mask, den ser energin ut, den doftar ganska mycket. Jag tycker att ganska mycket av deras produkter gör det. Det står att man ska använda på ansiktet 1-2 gånger i veckan. Använd 2 minuter, massera in och skölj. Spännande! Älskar ansiktsmasker. Lucka nummer 4. I lucka nummer 4 så har vi deras Multi Correction Gel Cream som är från normal till combination skin. Så jag antar att det här är lite mer av en lättare gel moisturizer. Kanske? 15 ml, helt OK storlek. Den här kalendern var inte jättedyr, runt 500 lappen om jag inte missminner mig. Så storleken är definitivt OK. Lucka nummer 5. Där ser vi ut att ha en till cleansing gel. Det är en face och body ultra rich cleansing gel. Men var det inte den vi fick nyss eller? Nej, det här var, okej. Det här var face cleansing, makeup removing gel och det här är då för både face and body cleansing gel. Den var lite större, 30 ml. Den har honung och sunflower i sig. Alltså alla produkter luktar väldigt gott, väldigt friskt, du vet, det är honung, det är lite blomma. Jag vet att det finns en hel del saker som doftar lite som moringa och så, som är en blomma då. Superkul! Än så länge en rolig mix tycker jag. Lucka nummer 6, och i lucka nummer 6 så är det en olja till, och det här är deras multipurpose nourish oil, men det här är rich varianten. Jag tror inte att jag har testat den här. Originalet då, som inte är frostad flaska, den ser ut så här men inte är frostad flaska, har jag gått igenom så många fullstorlekar, you name it. Men jag tror inte att jag har testat just den här som heter rich. Spännande! Älskar ju oljor, det vet ni. De här är jättehärliga i håret också. Det var lucka nummer 6, vi ska ha lucka nummer 7. Och i lucka nummer 7 så har vi deras Aquabella Micro Exfoliating Purifying Gel. Så det här är en mer intensiv rengöring till ansiktet som passar oljig eller kombinerad hud. Spännande, tror inte att det är någonting som jag kommer använda. Luktar så gott, så himla fräscht. Också den 15 ml. Helt OK storlekar tycker jag för en så här pass billig kalender. Lucka nummer 8. Och i lucka nummer 8 så har vi deras 48 hour moisturizing rich cream. Och det här är då en ansiktskräm som är gjord för dry to very dry skin. Och funkar bra för känslig hud. Den här tror jag att jag har testat. Jag känner igen förpackningen. Gud vad gott den här luktar. Känner igen förpackningen. Men jag kan inte säga rakt upp och ner vad jag tyckte.
Det behöver inte betyda att någonting är dåligt. Oftast kommer jag ihåg om jag inte tyckte om en produkt. Men en del produkter är ju bara helt okej eller ingenting superspeciellt. Och kanske var det en sån här. Men den får vi definitivt ta och köra en liten test i luring på. Vad har vi nu? Nummer 9. I lucka nummer 9 så har vi deras Moisturizing Multipurpose Gel. Och det är från deras Men-serie. Så det här är alltså för alla hudtyper. Och den är Energizing och Mattifying. Kanske någonting för lilla Fredriken. Vad tror ni? Nummer 10. I lucka nummer 10 så har vi deras Ultra Comforting Face Balm. Och den här är då för torr och känslig hud. Och det här är en väldigt fet kräm. Den här har jag faktiskt testat. Inte en full size. Men typ en sån här storlek kanske. Jag undrar om inte vi fick den i en kalender förra året. Som jag testade. Jag tycker den är trevlig. Jag vet att jag använt den en hel del runt läpparna och så. Där jag har mina eksem och är väldigt torr. Så roligt. Bra mix på produkter hittills tycker jag. Det var 10 va? Då tar vi 11. Där har vi någon typ av doft tror jag. Det är ett litet parfymprov. Och det är deras La Matin des Possible. Jag känner inte någonting. Jag vill inte spruta onödan. Lite prov. Jag hade kunnat få en lite större. Jag visste faktiskt inte att Nuxe hade parfymer. Så spännande. Men vi hade kunnat få en lite större ärligt talat. I would think. Nu är det en lite större lucka nummer 12. Ooh. Det här har jag inte testat men varit sugen på att testa. Det här är en större produkt och det här är deras After Sun Hair och Body Shampoo. Det hjälper till då att ta bort extra bra då när man har varit typ på stranden och så. För att det hjälper till att strippa huden utav alla solskydd. Så att om man har till exempel solskydd i håret och på kroppen och så. Kan det vara lite envist att ta bort. Och då har jag hört att den här ska vara riktigt bra. Den är plomberad men den luktar typ lite. Den luktar solskydd. Men jag har hört jättebra om den här. Det var någon influencer som pratade om den här. Jag vet inte om det var i någon Facebookgrupp eller om det var någonting annat. Och då var det jättemånga som skrev att den här var jättetrevlig. Så roligt, nu blir det inget resande då. På ganska länge antar jag. Så vi får väl se. Lucka nummer 13. I lucka nummer 13 så har vi deras Beautifying Scented Body Lotion. Den illuminerar också huden. Luktar jättegott. Så man kan få lite skön lyster. I like that. I like that for us. Oh, varför la jag det där? I'm sorry. Lucka nummer 14. Vi är över halvvägs förresten. Om ni inte har hållit koll. Det här är deras Cream Hydrant Moisturizing Cream. Och det är då samma som vi fick den här Rich. Fast originalet då. Så för normal och för torr hud. Den som är lite mer normal skin. I like that. Lucka nummer 15 är det ytterligare en mansprodukt. Helt okåkast. Åh, jag är för trött. Men jag har jobbat hela dagen för att öppna adventskalendrar. Men det jag slänger på marken då är deras multi-use shower gel. Och det här är för face, body och hair. Typiskt mansgrejer. Kan använda till allt. Åh, fy, den där kommer Fredrik älska. Men jag vet inte om han får den för jag såg inte ut att han luktar så här. Det är en väldigt kryddig doft. Jag kan inte säga exakt vad doften är. Men det är en väldigt kryddig sådan. Han kommer tycka om den. Jag kommer inte tycka om att han luktar så. Men det får Fredrik avgöra själv om han vill ha. Hälften av tiden är ju inte Fredrik med mig. Så han får väl ha den då om inte annat. Låt oss gå vidare till lucka nummer 16. I lucka nummer 16 så är det en hand och nail cream. Och det är ju goals, jag älskar att smörja in mina händer. Det står för dry, extra dry hands. Luktar också jättegott, allt luktar typ lite samma, lite blomma, lite honung, så. Hand och nail cream. Kul, det går ganska fort när jag inte riktigt kan så mycket om produkterna. Här är det jättemycket redan nu som jag är så här. We have to save it. Och testa givetvis. 17. I lucka nummer 17 så är det deras Aquabella. Det fick vi ju tidigare om det var den här. Deras exfoliering då. Så har vi fått deras Beauty Revealing Moisturizing Emulsion. Och det är alltså en lättare dagkräm kan man säga. Som är perfekt för combination skin. Och den mattifierar, lugnar och ger glow. Roligt. Tyvärr ingenting för mig. Som är, vad heter det? Som är torr som Saharaöknen. Men kul nonetheless. Lucka nummer 18. I lucka nummer 18 så är det deras
Nutrifortifying Oil Cream. Det är den ultimata anti-aging produkten står det. Som passar perfekt för alla med torr hud eller som har ålderstecken då. Den ska tydligen replenish, nourish och revives radiance. Spännande. Det här är alltså från deras Nuxurians Gold. Mm. Luktar också jättegott. Vad roligt, vilken kul mix de har. Det är så mycket produkter som jag insett jag har absolut inte, visste inte att de hade liksom. Vad var det, 18 eller? Ja det var det, då är det 19 nu då. Det är väldigt lätt att öppna de här luckorna. Åh nej, ett till parfymprov. Åh, det här är deras Le Soir Des Possible. Det är en med vit kork och en med svart, så frågan är om det är en typ dagdoft och en kvällsdoft. Det luktar typ ingenting utan att spraya och det vill jag inte göra. Du vet vad, det kan jag göra, fuck it. Låt oss ta kvällsdoften här på vänster. Och den vita som vi fick förut då. På höger. Så den vita korken här och den svarta här. Mm, den svarta är jättehärlig. Jag skulle säga att den vitare doften är lite kryddigare. Lite mer spännande, lite djupare i doften. Medan den svarta faktiskt var mer min typ. Lite blomma, lite söt men ändå lite kvällsdoft liksom. Mm. Jag gillar faktiskt båda. Det ska bli kul. De får sitta här en stund så får vi se vad vi tycker. Kanske har jag hittat en ny favorit, man vet aldrig. Lucka nummer 20, där har vi originaloljan. Det är jättekul. Jag älskar de här förpackningarna också. Det här är deras multipurpose dry oil, alltså originalet. Så vi har fått rich, rose och originalet. Och det där är verkligen en produkt som jag tycker att alla borde testa, för den är så vansinnigt bra. Lucka nummer 21 är också en lite större lucka. Där i har vi en Very Rose, deras micellärvatten, deras soothing micellärvatten. Och det här är då en all skin types, 40 ml är ganska schysst. Jag är inte jättebig fan av micellärvatten, men absolut roligt, jag tror att många skulle tycka var kul att testa. Den är inte dubbelfasad utan det är en, det är inte en makeup remover liksom, utan det är ett micellärvatten. Spännande. 21 var det, 22 har vi här uppe. Oh, vi fick också shimmer oilen. Den här har jag här nedanför igång. Det här är alltså deras olja med shimmer i. Perfekt på benen och sånt under sommaren. Doftar fantastiskt och ger verkligen ett jättestarkt skimmer. Skitbra. Jag har den som sagt i full size. Brukar verkligen använda ofta. Kul. 23. Och i nummer 23 så har vi fått en full size. Och det är deras lip moisturizing stick. Det här är alltså ett läppbalsam liksom, och de här är så bra. Läppbalsamen på burk är min favorit, men jag har gått igenom så många såna här också. Förut var det inte lika lättillgängligt och då köpte alltid Fredrik det här till mig på flygplatsen. Så himla bra, han älskar den här också. Så det är jättekul. Den börjar se lite sliten ut hörni, men vi tar lucka nummer 24 i ett svep och det är en ganska stor en. Vi ska se här, det är en stor en i också. Vi ska se här om jag kan få upp den. I den så har vi fått deras Precious Scented Shower Oil som ska rengöra och återfukta huden samtidigt då i en full size också. Gud vad roligt. Det är så bra blandning i den här kalendern. Någonstans i bild så kommer ni få en sammanfattning på allting som är i. Men jag tycker att det är jättetrevlig. Det är rengöringar, lite män, det är lite doft, det är lite full size. Som sagt, det är inte en speciellt dyr kalender, utan det här tycker jag verkligen är en jättetrevlig mix på produkter. Jag är faktiskt jätteglad, det är väldigt många produkter här som jag vill spara och testa. Det är som sagt, de produkterna jag har testat ifrån märket har ju varit solklara och så himla bra. Så jag är jättetaggad på att testa mer. Ni får jättegärna lämna en liten kommentar vilka era favoritprodukter är från Nux, så att jag kan välja ut de allra bästa och spara och testa. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Missa inte de andra adventskalendrarna, vi är uppe i nästan 80 nu. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!